Varmt välkomna ska ni vara till Hunden, katten, glassen, avsnitt 69. En podcast som görs tillsammans med mig, Pontus Wernbloom, Mattias Bjärsmyr, Tobias Hussein och Burgersong, Kingkongen i Göteborgs hamburgerdjungel. Det är off week och det gör vi på Hundenkassen. Kattenglassen, våran plikt att ta oss en köta med en gammal legendar som någon gång i sin karriär representerat den finaste av alla föreningar, nämligen IFK Göteborg. Vi har idag med oss en god vän som vi tog till oss direkt när han kom upp i A-laget. Hans karriär förstördes i mångt och mycket av skador och jag tror jag pratar för de flesta när jag säger att det är en av de största talanger man någonsin sett och som jag har spelat med. Välkommen till podden, säger vi till mannen och pojken som brukade sänka Djurgården med sina mål, världens yngsta farbror, Robin Söder. Tackar. Hur fan mår du? Bra, men jag tycker, hur många avsnitt har ni gjort? 69. Tycker jag att intro borde sitta lite bättre. Du tycker det? Ja. Ja. Du kan. Ja, ja, nu har du pekat upp för att det här kan bli ett hårt avsnitt. Jag kommer inte att vila på motorsågen här nu framöver. Nej, jag passar på att kasta först. Ja, det kanske. Kasta sen. Ja, det kanske. Jag har mer ammunition än vad jag har. Ja, jag är nog, går över lik lite. Du går lite längre än vad jag gör. Ja, jag brukar göra det, då har du varit med om förut. Du bor i Trollhättan, va? Stämmer. Vad händer där? Ja, mycket tänkte jag säga. Men nej, det är väl bra. Bra ställe att bo på. Frida är ju därifrån. Bra med logistik. Bra för ungarna, tycker jag. Som är från, vi pratade om det förut, är man från en by med 250 invånare så är Trollhättan en storstad. Så att, det passar alldeles utmärkt. Men det är full fart med fotboll och stora grabbar spelar hockey. Och, ja. Jobb. Jobbar på Ultramare så att, som säljare. Så att det är... Vi utgår också från Trollhättan. Sen är jag ute på vägarna mycket. Så att, Fy fan, du låter som en LinkedIn-presentation. Fy fan, jag hinner stoppa det där innan lyssnarna hinner somna. Enda anledningen till att jag är här. Nej, när du börjar prata sälj där och vilken inom där tappar du med rätt snabbt. Så vi kör lite snabbfakta direkt här på. Det är 275 matcher, 72 mål i blåvitt. Rätt beiga siffror ändå får jag säga. Jag trodde faktiskt när jag satt och klickade på det att det skulle vara betydligt fler mål. Kommer till det sen. En landskamp, stämmer det? Baconlandskamp. De har jag samlat på mig ett par också. Framförallt så har jag samlat på mig ett par landskamper som inte borde ha varit landskamp. Så här, 30 sekunder inom. Årets nykomling 2008. En titel Bjärs också tagit hem. Det? Vunnit? Si. Lämna över kronan till Bjärs. Jag fick den 2004. Ja, snyggt. Den har inte jag vunnit. Det var ju Bjärs som vann det året på något jävla konstigt vänster. Mellan Jugge i och för sig som satt i valberedningen. Eller vad säger man? Juryn kanske man säger. Så det var inte konstigt att Bjärs fick den. Det är hans styrfarsa. Någonting annat som Bjärs prenumererar på är ju också cupguld. Du har cupguld 2008, 2013, 2014 och 2020. Ja, den är snäll att säga. Ja, det är 2015 cupguld va? Ja, 2015. Vad sa du, 2018? 2014. 2014. Men ja. Nej, 2015 var det. Ja, sorry, då har jag skjutit fel. Ja, jag spelade den här matchen på sommaren för att kvalificera sig till gruppspelet. Så Gils, den är ju Gils. Väldigt generös. Jo, men den barnbarnen ändå, så räknar du med den? Ja, ja. Gud ja. Det får man göra. Det kan jag fråga Bjärs om han räknar med allting han någonsin har vunnit. Så att, han har ju 4 SM-guld i volleyboll, säger han varje gång. Ja, när han börjar räkna. Går det att källkolla det? Nej, det tror jag inte. Och så här, hade du gjort det så hade han antagligen ljugit också, det vet ju alla. Och så blev du som sagt årets ärkeängel 2018 också. Det var då på meritlistan. Fullständiga namn? Robin Mikael Söder. Mikael också. Heter jag med? Andra. Tjusigt. Inte så påhittigt, men tjusigt. Visst. Ålder? 32. Bor? Trollhättan. Civilstånd. Och inte då ett stånd som Magge trodde det var, utan... Jag är sambo, förlovad, vad det nu innebär liksom, i att du måste gifta dig är väl tanken med det, ja, tänker jag i förlängningen, så. Vi får väl se. jag har allt provat och fått till ett giftermål, men det är, ja, trägen vinner, tänker jag. Ja, det är, hon kanske säger ja till slut då, får jag se. Ja, nu var det gött att få det avklarat i alla fall. Nu kan vi börja prata lite. Jag tänker vi börjar som vanligt i kronologisk ordning. Du får gärna berätta lite mer om det här du var inne på innan, de här 250. Är det magra eller där du växte upp? Magra, precis. Vad ska jag säga om det? Nej, det är ett litet samhälle. Det är två blinkningar. Så du vart ligger det? Ligger mellan Trollhättan och Vårgårda, kan man säga. Okej. Vid vägen då, man kör förbi det bara.
Ja, mer eller mindre. Så att det är ett samhälle. Då fanns det ju en tankstation, en liten mack, betongfabrik, en träfabrik. Så att det fanns ju ändå, vad säger man? Ja, företag i den här lilla byn. Okej. Okay. Alla ett i söder, eller? Ena halvan söder, andra norr. Ja, det hade ju varit rimligt. Men nej, absolut inte. Men morsan, mormor och morfar inflyttade, farmor och farfar är från trakten, kan man säga, runt omkring. Okej. Okay. Sen, värdet i Sollebrunn. Vi går igenom det här lite snabbt. Här ja, alltså. Vi behöver inte. Nej. Men det är ju, var det någon, vad hände där? Alltså, det bodde 250 pers. Underlaget för fotbollsspelare är inte vrålstort. Så då får man ta sig till nästa by 5 kilometer bort. Och du var en stor talang på den här tiden. Redan som ung, eller? Ja, men nu får du slå dig lite på bröstet. Det får man göra. Ja, jo, det var bäst. Ja, bland de bästa i min årskull där. Och det var även där som Blåvitt fick tag i mig. De hade en kille som heter Raimo Pros. Som ja, en blåvitt vän som det funkar på den tiden. Som gav lite tips om spelare i regionen. Och så tipsade han Blåvitt. Och sen ja, efter Sollebrunn flyttade jag till Orust. Men då hade de fått in mitt namn. Just det. Och då kommer du till Morlanda. Morlanda. Målanda. Målanda, Goif. Goif, ja, precis. Och det är där karriären tar fart på allvar, eller? Ja, det får man väl säga. Det var ändå där jag var med. Alltså då spelade jag ju... Ja, 13-14 årslaget, 15-16 årslaget och senior. Så att det var ju 13. Vilken division är det? Det var division 6. Men ändå seniorfotboll. Seniorfotboll tidigt, precis. Och då ja, uttagen i de här första pojklandskamperna. Men då var du med i Bohuslandslaget då, eller? Ja, precis. Så de kan ju inte haft koll på Orust, liksom, tänker jag. Nej, Bohuslän. Förbundskaptenen var ju inte att kolla på Morlanda Goif om du var med i Bohuslandslaget. Nej, precis. Så det var ju Bohuslän som var intro till landslaget, kan man säga. Det var ju ja, elitpojk genom Bohuslän och så vidare till pojklandskamper. Tobbe, var du med där? På elitpojklägret? Ja. Jajamän. Representerar Göteborg. Göteborg, just det. Ja, men då kommer vi i alla fall landa. Nu har vi landat. Nu behöver vi landa det här. Stenungsund, ja, det var egentligen för att fortsätta få spela pojklandskamper, så tyckte coachen att vi behövde spela lite högre upp än division 6. Och det var division? Det var division 3. Så att, det var ju lite gamla Ljungskile-spelare, Frank Fahle. Ja, känner till. Och där slår du igenom rätt så hårt, va? Och gör bland annat en jättematch, va? Tobbe, du har lite bättre koll på det här, va? Nej, men jag tyckte att jag hade stenkoll. Men visst fan, jag mötte ni typ Malmö FF i någon svenska kuppenmatch där som blev lite uppmärksammad, eller? Ja, precis. Så det var ju en fin match. Ska inte, ja, vi torskade med 11-0, så att det var inte så. Det var inte så, men det gick väl skapligt för en annan i alla fall. Hur kan det gå bra för en forwardmatch? Hur gammal var du då? 15 tror jag. Så du spelade i Svenska Cupen mot Allsvenska Malmö FF ändå liksom på den tiden? Ja, jag tror jag var 15 då. Som 15-åring. Då kan jag ändå säga att det kan ha gått ganska bra, eller även om att du gjorde mål. Nej, men jag tänker framförallt, man kan ju inte ha släppt att förlora med 11-0 eftersom man inte kan garva åt det idag. Liksom. Nej, men det var ju jättechansen på. Alltså man var ju extremt långt ifrån elitfotbollen när man spelade i ja, både Målanda och Stenungsund, även fast man var med, då fick man ändå liksom känna på det. Någorlunda i alla fall. Och det fick man ju. Alltså 11-0 är 11-0. Men... Ja, precis. Men ligger det någonting i rykten att Malmö var och ryckte i det efter den matchen? Inte vad jag kommer ihåg i alla fall. Jag vet att jag fick beröm. Jag kommer inte ihåg vem som var coach då. Lite osäker. Men, den är svår. En rakad herre tror jag. Ja, vad heter 2007. Han? Var det cool? Nej, 2007. 2007. Olof Persson, de skickar väl inte första coachen kanske? De kommer fullt lag, det var Daniel Andersson och Toivonen och oj, vad heter han, Ytterbacken, Brasse va? Ja, Ricardinho. Nej, det var tidigare. Hade de inte än innan. Ja, skitsamt, men de hade bra lag så det var inte det. Jag kan fortfarande släppa att de fick upp ögonen för dig när de var 11-0 för en forward. De åker ut på landsbygden, vad förväntar de sig? Är det någon som sprattlar lite så kanske... Och så var det kan vara 15 bast. Ja, precis. Ungefär. Lite så var mer. Ja, men coolt då. Men som bekant så går du ju inte till Malmö utan du flyttar ju till Göteborg. Hur gick det till?
Ja, men mycket som jag inledde med. Att jag hade fått en introduktion i Blåvitt och deras inbjudningsträningar, så hade man varit där x antal gånger. Två, tre år innan, varit med på höstproffs och liknande. Sen visade det sig att man var tillräckligt bra för att få ett val ens. Så då Blåvitt ville ha mig. Sen var jag mer tveksam och flytta hemifrån och sådär. Men det, alltså, när jag stod med valet med Blåvitt, Häcken var ju också sugna. Men då hade jag ingen relation till Häcken egentligen. Så att när man skulle göra valet så var Blåvitt liksom det givna. Man hade träffat Eilert och Thomas Gertmo som var det då. Och, ja, Håkan. Och liksom, man kände till miljön. Så att, Hur länge var du i U-laget när du väl kom till Blåvitt? Det var inte så länge, va? Nej, jag flyttade ner 2008 och var väl med första cupmatchen med A-laget. Var väl mot Skövde, tror jag. Kan det ha varit i maj? Stämmer. Någonting. Amen. Och sen egentligen från... Var du med då, Tobbe? Amen. Jag var inte med. Nej. Jag ville de bästa kanske. Kan vara så, jag spelar alla matcher i året. Ja, jag vet att Ranege var med. Ja. Han startade på topp. Ja, men Ranege gjorde målen för mig, va? Till och med. Det kan nog stämma. Så att egentligen från, jag säger, någon gång i maj då. Och det var debutmatchen på maj. Eller var det, fick de mig? Ja, men vi mötte ju en Chile på sommaren där. Jag är lite osäker på liksom, den kronologiska ordningen, ja. Vilken match som var först. Men jag tror att det var Skövde i kuppen som var den första. Och sen tror jag inte att jag var med och träna speciellt mycket mer med utruppen efter det. Dina första minnen av Robin, Tobbe? Du som var med Bacon där på de här cupmatcherna och så. Nej, men jag kommer ihåg att jag såg faktiskt Robin en match innan han var med mot Skövde där. För vårat U21-lag eller B-laget eller vad man ska kalla det, Bacon då. Det riktiga Bacon var att spela någon match på Lemmingvallen i Utby där jag bodde. Och då var det Robin och Berkrot som spelade på topp. Och jag vet att jag kommer inte ihåg vilka mötter det kan vara. Mjällby, eller om det till och med kan ha varit en U19-match kanske till och med. Och det var så här liksom, man bara, det var typ, det var 8-8 och så var det de två på topp och så stod det typ 6-0 efter 60 minuter eller sånt där för mig. Och då var det så här, okej, de här två, Berkerot visste vi ju redan, han har varit med lite innan ju, varit med och tränat mycket med A-laget och så. Men då var det lite så här att okej, de här två kommer inte spela U19 länge till liksom, utan de kommer ju komma upp och vara med på riktigt snart, för då är du 17 eller skulle fylla 17 tror jag, och Berkrot var ju 16 liksom. Så att det var ju ena, ja, det kändes som att det dröjer inte länge innan de två kommer upp och är med och sitter på bänken i A-laget permanent liksom. Hur var det när du kom upp då? För rätt snabbt kom du ändå upp i A-laget, började träna. Jag kommer ihåg det också, precis som Tobbe, så såg man att det var något speciellt, men du kan ju berätta själv hur du upplevde. Hur stämningen var där, för den var ju rätt hård, vet jag, att du fick erfara rätt tidigt också. Ja, den första träningen, vet jag, då var det ju någon var ju toknervös, givetvis. Man skakade som ett asplö när man gick till bortre planen på kamratgården. Det går inte om du skapar in på Ulvi, kan inte du hålla på och skaka? Nej, så är det ju. Men då hade vi ju någon övning och jag fick inte ihop det i huvudet. Så vet du, man skulle spela rakt fram för att flytta höger ungefär, enkelt förklarat. Och du, efter övningen bara... Det kunde ju gått bättre som första övning. Ja, då var man inne i det. Det var bara att tugga på. Men självklart, det blir ju speciellt när man... Alltså, då bytte man ju om. Då var man inte med A-lagets omklädningsrum, så var man lite isolerad ute i utruppens omklädningsrum. Och så gick man in på mötet. Och så, liksom, man var ju inte en del av det på det sättet. Men får säga, det, alltså, onekligen underlättade att man visar framfötterna. Jag tror det gav lite mer... ja, förståelse, eller ja, ni ser att man själv kan hjälpa er och vinna matcher, då får man en lite enklare introduktion. Sen är det ju, jag har alltid tagit för att folk ska vara hård mot den, det är ju för att de bryr sig. Och det var ju ni ganska tydliga med också, de här första träningarna. Det är ju inte så att ni sågar ju inte för att såga, ni sågar för att hjälpa och alltså... Så är det ju. Det var en annan tid. Så är det. Det funkar inte så idag, tyvärr. Nej, men så är det ju lite. Och sen det som var också att det går ju att komma upp som ung kille på två olika sätt. Alltså, ja, man kan komma upp och spela Allan Ballan och tycka att man är skitbra för att man har gjort 100 mål i U-laget och ska vara liksom komma upp och tro att man är någon storstjärna direkt. Men det gjorde ju inte du.
Och det är ihop med att du sen visade ganska tidigt att jag hör hemma här. Liksom. Alltså jag, det är inte bara så att det här är ingen spelare som de har kvoterat in från utruppen för att man behöver ha 3-4 gubbar från utruppen med. Utan du var ju tillräckligt bra mer eller mindre med en gång. Mm. Och det visade sig sen på hösten också att de, det var ju helt rätt att plocka upp Robin vid den tiden som de gjorde det. För han växte ju bara hela tiden under den hösten sen. Ja, för när är det? För vi kommer väl till det när du gör mål mot Djurgården och fortfarande inte tackat mig för att jag passade till upp ett mål. Men inte mig heller, för att jag var jättedålig så han blev inbytt. Ja, nej, men vi satt ju på bänken ihop den matchen då, jag tror. Jag satt också, ja, jag satt på bänken. Har du opererat det då? Ja, jag tror att det var typ min första match tillbaka. Och så satt vi på bänken. Jag tror du kom in först också. Jag är rätt säker, jag tror att jag spelar. Ja, jag vet att du kom in runt 65 någonstans, tror jag. Ja, jag vet att jag blev utbytt och var inte nöjd. Men det var ju genidrag såklart. Det var inget av mina bästa år heller, så det är inte så konstigt. Nej, du vägrar väl spela mot ditt gamla lag. Lägg nej, men alla har ju sett målet såklart. Och ja, det var ju inget speciellt mål så mer än att du avgjorde. Om vi ska säga så, det var ju inte världens snyggaste mål. Men målskyttsmål? Ja, verkligen. Men jag vill veta mer vad som efteråt då. För då blev det ju hypen, blev ju extrem efter det målet. Ja, det får man säga. Det var ju, och det var väl för det var, får man skylla sig själv lite grann. Alltså, det kändes som det gick så fort, så jag kände bara, fan, ska jag stå framför kameror, intervjuer? Fan, jag har aldrig gjort något i närheten liksom. Man har pratat med någon lokal journalist liksom på telefon eller en grej, men TV4 live. Orustposten. Ja, men, magra bladet. Så jag kände bara direkt, jag drar i handbromsen här, så att nu ingen media. Du körde rivalaterna direkt. Direkt, ja. Så att det skapar väl tyvärr en hype också och förväntan. Vem är detta? Det var väl ingen som hade koll på vem man själv var. Knappt hur ni hade koll också, gissar jag. Alltså man var en period liksom. Ja, men det är ändå intressant att du säger det. För jag kommer ihåg att du höll dig borta från media. Men det trodde jag typ var klubbens sätt. Med Håkan jättevittigt. Och skydda dig också. Men då var det egentligen då på ditt initiativ att det inte skulle bli för mycket från början. Ja, för det, då skulle man ju upp till studion efter matchen. Det kommer jag ihåg att de inte skickade, eller var det du som sa? Ja, men då kom ju, om det var Jonas eller Teddy som kom och sa, men du ska upp till studion. Ja. Och så kände jag bara, nej, jag tror inte jag liksom löser det. Eller det hade man ju löst, givetvis. Men jag var inte bekväm med det, så då sa jag nej. Och då blev det att då blev det nej på all media. Ja. Så då samlade vi ihop det och tog det på Kamratgården dagen efter. Presskonferens. Ja, men ungefär. 17 bast gjort ett mål. Men kör presskonferens här nu efter varje match istället. Ja. Nej, och det kan man väl säga och tänka mycket om. Men alltså jag är någonstans glad att jag gjorde det. Stod på mig. Fan, jag är inte bekväm med det här. Då behöver liksom inget tvång. Man får växa in i det. Ja, precis. Och det, alltså, så här, det gjorde du rätt. Jag för mig att Håkan stöttade rätt hårt. Ja, ja, alla var super. Det var ju Gustav där också, Hässfeldt. Så att, det var liksom inga... Jag tror att alla hade förståelse för situationen. Ja. Just för att det gick så fort. Alltså, det var ju knappt ett halvår jag varit på Kamratgården. Så att, från det till att man någonstans slår igenom. Så. Ja, för sen gick det ju fortsatt fan. Sen började du ja, det och jag lira ju. Ja, det blir ju mål 5 matcher i rad, jag tror jag. Ja, så att, och så mot Basel och sådär. Kommer ja, Basel. När vi stod upp och gnällde på försvararna. Hur dåliga de var när vi stod där uppe. Nej, det är ju fan. Vi gjorde varsin balja och så sumpade de 100 miljoner till Blåvitt där bak. Sen att han inte hade kunnat försvara sig. Jag tror jag stod mest och nicka. Ja, det var skönt att ha med det. Ja. Det var inte så att vi inte fick höra när vi inte gjorde mål och sånt där bak. Precis. Det var givande och tagande. Ja, och så stod jag där i mitten någonstans och fick skit från båda hållen för det hela året. Då är det vår mittfältare. Ja. Så kan det vara. Men ja, sen är det ju som du säger 5 mål direkt liksom, och då är ju, fortsätter ju hypen och liksom eldas på ifrån supporterled och så här med all rätt, för att du var ju extremt talangfull, extremt bra, kom in i ett lag som var extremt bra och du bara liksom gjorde det bättre. Men jag kommer inte ihåg, ni får hjälpa mig att minnas rätt här nu. Visst fan spelade vi 4-4-2 i början där. Det var egentligen 2009 vi går över till 4-2-3-1 när jag sjunker ner och du går till vänster efter ett tag och Tobbe går upp på topp och det justeras lite sådär. Eller? Ja, precis. Blev väl så, precis. För gick du sönder på hösten där? Nej. Eller blev du nedflyttad ett tag? För jag vet att du och jag spelade ju forwards ihop på de sista matcherna under 2008. För då blev det att då ville de göra någonting. För då tror jag, undrar om inte Alex gick höger och Sella gick vänster, tror jag.
Och då blev det att då, helt plötsligt så var det någon, och det var någon som blev skadad i alla fall. För jag flyttade upp på topp sista typ 5-6 matcherna. Och då vet jag att vi lirade ihop någon gång. Och sen blev du skadad väl på slutet. Och då blev det du och jag, eller om det var jag och någon annan som spelade. Men jag vet att jag spelade rätt mycket forward mot slutet av året i alla fall. Mm. Ja, det stämmer tror jag. Någon match hade du och jag. Men sen du gnällde dig ju till och inte ville spela anfallare mer. Tror jag. Gjorde jag det? Ja. Alltså? Ja, men jag är inte det hela anledningen till att vi bytte spelsystem 2009. Ja, det kan vara. Vi gnällde innan. Kan man göra ibland. Ja. Nej, det så, kan nog vara så. Men så här. Det är så jag kommer ihåg det. Så att, Vi kan hoppa över till 2009. Ja, vänta lite. Vi har en anekdot kvar från 2008 bara. Ja, så ja, vi måste ja, ta. Oj, vad jag vet vad som ska komma. Ja, eller hur? Du vet du. Jag tror du vet i alla fall. Men det var ju så. Vart hade vi varit? Örebro kanske? Nej, så Örebro. Ja, det kan ha varit Örebro, Norrköping. Någonstans i gnällbältet i alla fall. Så kommer vi hem med bussen sent så in i helvete på natten. Och jag ska ju bara dra hem egentligen. Men så ser jag ju att Robin går ju där och han ser jävligt stressad ut. Han går och pratar i telefon och det är liksom så här. Och jag bara, vad hände? För det här var ju några, det kan ju vara tredje, fjärde matchen du spelar typ eller? Något sånt. Det var ju tidigt i alla fall på ja, precis. På det var inte många matcher. Nej, precis. Och då kommer det fram att då har ju vi haft dagrum där, tror jag, innan matchen. Så vi har åkt upp på morgonen, legat och liksom sovit lunch, eller man ska kalla det, på ett hotell. Och sen spelat matchen och sen åkt hem efteråt. Och på det här dagrummet då så har ju Robin glömt sina hemmanycklar. Så han kommer ju inte, när han ska liksom hem och allting sånt så hittar han ju inte sina hemmanycklar. Så det är ju hyfsad panik där på en 17-åring som står och liksom, vad fan ska jag göra? Kan inte sova på kamratgården liksom. Så då fick en av oss mer rutinerade spelare säga det att nej men fan skit i det nu. Nu åker vi hem och sover. Följ med mig hem. Lägg dig hem hos oss och sov och så löser vi det här imorgon bitti. Och då körlandet börjar på kamratgården kanske? Ja men kanske lite. Men det var en jävla fin, anekdot tycker jag. För det roliga är att när vi kommer, då är ju liksom, vad är jag? Jag är ju 9 år äldre än dig. Så är du 17 så jag är 26. Så jag och Maria har ju precis fått Lukas. Han är ju typ ett halvår, lite mer än ett halvår kanske. Och så kommer ju Robin ut då från vårat gästrum där på morgonen innan vi ska åka till kamratgården. Ja, men nästan. Men det var liksom, första reaktionen var så här bara, fan, han är så liten. Det var så här, han ser så liten ut när han kommer ut från det där rummet liksom. Men det var första gången som du och jag liksom fick bonda lite på utanför plan liksom. Och sen har det ju blivit ganska många mer tillfällen efter det liksom. Så ja, men det var en upplevelse som, ja men då, det kändes som man var en i gänget på något sätt när man fick hjälpen och sova någonstans. För grejen var att jag tycker läropengarna har varit viktigare. Ja, absolut. Jag hade inte tagit upp det. Och spårvagn mitt i natten. Nej, eller hur? Men grejen var väl också så här, var det inte inne på att typ Eilert skulle komma från Jönköping med en extra nyckel mitt i natten? Och att det var det typ... Eilert låg väl och sov på loftet på kamratgården? Nej, men det var något sånt här att han hade någon extra nyckel för mig. Och han var i Jönköping och låg och sov mitt i natten. Och skulle typ åka till Göteborg. Och då sa vi bara, nej men fan, låt han komma med den imorgon. Eller så får vi skicka efter den här jävla nyckeln på något sätt. Ja, det kommer inte jag... Nej, det kanske är... Trauma för träning. Ja, det kanske är en efterhandskonstruktion för att göra historien roligare bara. 2009, då har vi ju det bästa laget jag har spelat i IFK. När vi, det hade vi sopat hem lätt. Nu blev det en madrumsmatch sista för E2. Eller för mig. Ja, han var ju skadad. Ja, just det, var skadad. Men jag tänker om vi börjar i början av det året, då var vi ju löjligt bra. Då gick du till på forward till att börja med. Eller ensam nia var du då? Ja, första matchen som jag inte ens kommer ihåg vilka vi mötte. Som Helsingborg i första. Och Djurgården. Just Djurgården andra. Då spelade du höger, Tobbe. Ja, men jag tror fan undrar om inte. Och jag kommer inte ihåg det var första matchen, men andra matchen kommer jag ihåg. Det var ju första på Gamla Ullevi. Men då var det liksom att jag vet att vi pratade rätt mycket om det med tränarna, framförallt jag då, att eftersom det hade gått bra som forward sista delen av 2008. Där har inte du hört Robin. Så nej, men på dig till tränarna. Nej men då blev det så här. Nej, men då blev tanken var nog så här att tanken var så här att då frågar de mig bara, vill du fortsätta längst upp? Och då sa jag bara, men det känns bra. Alltså, det blir bra liksom. Och då tror jag det blev så att i och med att du inte ville spela anfallare
så var tanken nog att... Alltså, lägg inte det här på mig. Jo, men då blir det så här i alla fall. Att då ändrar de till ett 4-2-3-1, tror jag. Sen får tränarna gärna ta detta. Men då var det snack om att då skulle Sella gå höger. Och så skulle jag gå vänster i ett 4-3-3. Och då liksom. Sa du det inte jag heller. Nej, men nej, det så var det inte. Utan anledningen till att jag fick spela höger, det var för att, jag skulle springa mot John Tower. Ja, det är bra. Det var anledningen till att jag skulle spela höger i just den matchen. Mm. Sen skiftar de på positionerna till nästa match igen, tror jag. Men ja, för mig hela våren det slutar med du till vänster, ja, eller? Ja. Det slutar med att jag spelar forward för att jag gjorde en jävla massa mål, tror jag. Ja, för jag tror efter Djurgårdsmatchen så spelade du framme. Ja, då var jag nia, ja, precis. Och Sella till höger. Höger. Ja, precis. Och så du låg som tia antagligen. Ja, framför. Och så var det Gurra, Seb och Thomas Olsson som alternerade där bakom, jag tror. Ja, det var ett bra lag, det får man säga. Och ja, Robin, där fortsatte du egentligen att utmärka dig hela tiden. Du gjorde väl inte lika mycket mål, men du var ju... Ja, du kom väl inte riktigt 100% i din rätt, kanske, tycker jag. Tyckte du var bättre som nia. Men det är klart, ska Tobbe kostat flera miljoner för Blåvitt och så in i den jävla startelvan och trycka sig in där, så är det klart, de vill ha tillbaka lite pengar på sin investering. Får de unga från ungdomslaget flytta på sig? Ja, och det var väl, alltså lite som du sa förut, det var ett fungerande lag, eller välfungerande lag, som man hade mer eller mindre kunnat sätta vilken junior som helst in. Alltså, nu följde det så att det blev jag. Jag tog chansen, men... Ja, som du säger. Jag gjorde inte lika mycket poäng. Jag gjorde mål mot Djurgården. Gjorde väl ett par mål till under våren och någon assist. Fixade någon straff mot ÖIS, tror jag. Sådär. Men, inte, ja, men det är väl lite andra års grejen också. Den är svår att sätta ordet på, men alltså, nyhetens behag är ju någonstans... någonstans är det ju över till andra året. Då ska man liksom vara inne i det och arbeta. Högre, och förväntningarna främst för ens egna, tror jag. Ja, och sen har ju, alltså motståndarna har ju lite mer koll också för varje match som går, att de vet att okej, här måste vi se till att stoppa på ett lite annat sätt liksom. Det är lite annan spelare där än på andra sidan och här händer lite mer. Och sen det här med att vilken junior som helst hade kunnat gå in och göra det köper jag inte riktigt. För nej, men, ja. Du är ju lite grann att undervärdera dig själv och det du gjorde. Alltså det som du gjorde det här första året från du debuterade tills du blev skadad. Det är fan inte många 17-18-åringar som har gått in och gjort i Allsvenskan. Det finns några, men de är också på en jävla hög nivå nu liksom. Ja, nej absolut. Det är bara att instämma i fan Robin. Där ser du inte undervärdera dig själv. Du var otrolig, som sagt, den största talangen jag har spelat med, tror jag. Och det såg man ju rätt till. Därför bryr vi oss om dig också. Ja, och det är man ju tacksam för. Liksom. Det var en fin introduktion liksom i... elitverksamhet. Så är det. Ja, och sen kommer det. Vi behöver ju landa här. Vi behöver gå in på det här. U21 EM. Du är väl den yngsta spelaren typ by far i truppen. Du är 5 år yngre än oss andra som spelar i startelvan. De flesta var ju 86, någon 87, någon 88 tror jag. Det var Emir och Rasmus eller? Rasmus och Martin Olsson, tror jag, 88. Och sen kommer du som 91 då, som är 3 år yngre än dem liksom. Och det är ju väldigt unikt, får man väl ändå säga. Och du spelar väl inte så mycket. Det är väl lite se och lära. Men sen, vi behöver inte gå igenom ursäkt igen. Det kan någon annan göra. För att, men vi är ju ett jävla bra lag. Homogent lag på det sättet. Spelar grymt. Känner att vi kan vinna mot alla lag. Jag är avstängd. Emir är avstängd mot England. De ligger under med 0-3 i halvlek. Jag bokar biljetter till AZ dagen efter. I halvlek säger jag till Fager. Du, jag åker ner imorgon. Ja, visst är han. Sen blir det ju 3-3 och där har ju du extremt... Ja, det är du och Labinotti egentligen som kommer in och vänder matchen till Sveriges favör. Och sen skadar du dig. Det är sjukt, jag har inte sett det här. Jag har vägrat kolla på... Nej, men jag kan säga om du någon gång faktiskt kan kolla så ska du nog göra det. För det som ni två gör i den matchen är ju något helt sjukt mot ett lag som är starkt. Ja, det var starkt. Starkt lag. Absolut. Men alltså, jag har inget minne så. Jag kommer ihåg att det gick hyfsat liksom. Om man var inblandad i 3-3 målet. Var väl inblandad i... Jag tror vi är 3-2 målet med. Eller 3, ja, jag tror vi båda. Tror båda de sista. Ja. Ja, som sagt. Jag har valt att förtränga. Men, ja, men nu ska vi ändå prata om det. Så nu får du förtränga hur mycket du vill. Ja. Det som händer då är först att du skadar dig. Mm. Du får gärna berätta själv, Robby. För jag kommer ihåg att du skadar dig och sen kommer du in. Och så skadar du igen och då är du out. Och då
för att du blir, ja, du får berätta hur du upplever det, för att jag kan ju inte göra det, utan jag ser ju bara från läktaren och säger att det här är åt helvete. Ja, det var väl åt helvete från början, tror jag, första. Jag bara springer hem. Jag tror jag blir påsprungen, men de bilderna har jag sett efterhand, att det är ju freak, alltså sånt, det bara händer liksom. Knät viker sig inåt och så... När du springer helt själv? Ja, men det kommer en långboll över, tror jag. Ja. Så jag springer liksom hemåt, jag är ju vänsterback, eller jag ska täcka hela vänstersidan egentligen. Så jag springer hemåt, bollen är på väg ut, och så ser jag Rasmus Bengtsson kommer liksom från insidan för att täcka, för jag tror vi har någon spelare med oss. Och då, sen blir det bara svart liksom, pang säger det, så ligger man ju ner. Ja, men det är liksom extrem, det är väl, alltså hela grejen är att det är en extrem situation på något sätt, så att man har gått själv och väntat i 3 veckor för att få spela, och så får man väl spela, och sen så blir det bara nattsvart på något sätt. Men ja, sen kommer ju sjukgymnaster och läkare in, och det är svårt för dem att göra någon bedömning liksom. Det är ju en kritisk situation för dem med. Då vet jag inte vad det står. Det står 3-3, alltså, va? För det här är väl förlängningen, är det inte? Och vi har inga byten kvar, tror jag. Nej, det kan man säga. Problemet, eller vad jag tror är problemet, är ju att hade vi haft byten så hade det nog varit rätt lugnt att bara byta. Ja, nej, men det är ju det jag menar. Hela situationen är ju ganska liksom extrem på något sätt. Så att, olyckliga omständigheter, ja, som man precis säger. Men... så svårt för dem att göra någon bedömning, och jag vill spela liksom. Ja, för du säger att jag vill lira. Ja, det är klart. Så dum är man ju. Ja, nej, precis. Så att då fortsätter jag spela, och det jag märker ju ganska tidigt att det här känns ju knepigt liksom. Man får ju hänga i, alltså får göra det man kan för laget någonstans med det man har. Sen vet jag, tror det är någon motståndare som springer runt, men så sätter jag ner vänsterknät, och sen så känner jag bara hur det liksom raspar till hela knät. Sen är det ju Då är jag av sen efter det liksom. Och då får jag ju liksom ganska snabbt beskedet från läkaren att det är nog korsbandsskada liksom när jag är av planen andra gången då. Så att, och hur var det, bara korsbandet eller var det mer grejer sen? Nej, det var en härlig kompott. Alltså korsbandet är ju det stora liksom. Sen var ju båda meniskerna var i paj. Och brosket hade fått sig en törn liksom. Så att ganska omfattande knäskål kan man väl säga. Så att, ja, och där börjar ju allting, eller börjar allting. Jo, där börjar ju dina skador, det är väl någonstans där det sätter fart sen, så man kan härleda alla dina skador till nästa sen. Eller? Ja, mer eller mindre tror jag. Alltså, blir ju aldrig samma spelare, varken liksom fysiskt eller mentalt liksom. Det kommer jag inte tillbaka ifrån. Sen är det ju, blir det ju, korsbandsskadan var ju, det var 9,5 månader jag var borta, och så spelade jag kanske 8-10 matcher. Jag fick operera menisken, för de sydde ihop meniskerna, så att då fick man in och rensa, och så spelade jag, och så var det försäsong, funkar väl så där, blev överbelastad, kroppen var liksom inte i balans för att ta emot träningen, så lite off, och sen så började serien, och så spelar man 8-10 matcher, pajade menisken igen. Alltså det var ju alltid de här återkommande skadorna fram till 2012 hade jag ju, det gjorde väl 4:e operationen i knät, tror jag. Sen efter det blev det liksom okej. Men var du, alltså, kände du då efter de här 4 operationerna, som du säger då, när det var okej, kände du dig någon gång liksom helt frisk? Alltså, det är svårt att säga, men jag menar, det kommer ju följdgrejer om man säger. Men efter varje grej du gjorde och var tillbaka i spel, kände du dig helt frisk då? Eller gick det alltid att känna att fan, det är någonting som inte helt stämmer liksom? Det var väl det som man var tvungen att egentligen, man skulle ställa in sig på det tidigare kanske. Okej, ett nytt normalt läge här liksom. Men det blev aldrig som högerknät. Men det tog lite för lång tid för mig att fatta att det här är nya normala liksom. Vad behöver jag göra varje vecka för att hålla det? Men där har jag också en tes, för de lurar ju en alltid sjukgymnasten och så här. Det är ju deras jobb att liksom, nej, det här blir helt åtställt. Exakt som innan. Alltså, det blir det ju aldrig. Nej, tror ju alltid att det ska bli det. Tänk bara, fan, det blir nog bra där. Sen så är det ju alltid den här lilla procenten eller så där hela tiden. Ja, men det är ju de procenten jagar man ju alltid, oavsett om det är liksom snabbhet eller, alltså de jagar man ju alltid, men så här, på veckobasis, nej, de åren blev aldrig bra liksom. Jag fick inte kontinuitet liksom fysiskt eller kanske mentalt känna mig liksom fräsch nog för att
komma tillbaka fram kommer till 2012. Liksom. Kommer det här tillbaka och haunt you idag? Eller jag tänker mer på, jag kan inte relatera, man måste nog ha varit med om det själv, men det här med att du var, du ska få ta vilka klubbar som jagade dig, det vet du bäst, men man läser ju tidningen och allt det, och sen så blir det liksom inte det, och så blir det de här åren när du går och stampar, skadar dig hela tiden, och så är det så här, okej, jag var den största talangen i Europa, och så blev det liksom, så blir det, förstår du vad jag menar, sen så blir det lockigare, är du med vad jag menar, vad jag vill komma? Ja, jag vill, förstår, vi har aldrig pratat om det här, du och jag, så är du bara så här, har det, är det idag, är du bitter över det idag, eller känner du något sånt här att, fan, alltså, eller så här, what could have been lite, känner du det själv också eller? För jag känner ju så här, fan det var så jävla, fan det var så jävla bra liksom, det var så jävla, just det, det är väl, det är väl det man känner, hur långt hade man kunnat ta sig om man har fått vara frisk sig fram till 2000, man har blivit vuxen, alltså både fysiskt och mentalt liksom, fram till 22-23, hur långt hade man kunnat ta sig på de åren? Det är väl det man känner, att ja, det är ju synd liksom, det är inte så att jag går ältare, men det blev inte så. Men det som, när man levde i det då, det som var jobbigast var hela tiden ens egna förväntningar speglade inte förutsättningarna man hade. Och sen blev det ju hjärnspöken på det, som man tänkte att hela världen tänkte att man skulle, eller hela världen, men hela Ullevi tänkte att ja, man, nu är han tillbaka, han är på planen. Så att egna förväntningar tror jag var det stora bekymret egentligen. Men det är ju mer mentala problem liksom. Det fick man ju lite på köpet liksom. Men det var ju också för att jag fick aldrig någon rytm. Jag fick inte 2-3 år där det liksom direkt efter funkade bra. Utan då var det liksom motgång på motgång egentligen. Så att, ja, inte om det är svaret på din fråga. Men alltså, till sist blir det ju väldigt mycket mentalt liksom. Det är ju egentligen inte kroppen. Utan liksom, mentalt sätter man ju spärra för sig själv. Vilket tog många år och egentligen fram till 2013 är väl skapligt år. 2017 i Danmark är bra år, 18 är hyfsat, 19 är bra. Så att det är ju 17, 18, 19 säsongerna som jag känner att okej, nu har jag hittat nya mig själv på något sätt. Men du säger ju ändå, alltså 13 var ju ett bra år skulle jag säga. Sen kanske du inte kände det själv. Men jag menar, du har ju någon radda matcher där du typ gör mål 6-7 matcher i rad. Alltså... Ja, men det är väl lite det. Så här, sista operationen var för knät var 2012. Så att där fick jag ju kontinuiteten och fick vara med en försäsong och träna och spela och känna mig viktig. Liksom, fick eller tog en bra roll. Och, så 2013 var ju också ett bra år. Liksom. Men ja... ge och ta. Men absolut, punktinsatser eller perioder av karriären som man kände att man fysiskt pallar. Ni vet ju alla hur det är. Liksom. Man grindar. Ja, något men sätt. Du är också så. Du är en tänkande person. Väldigt så eftertänksam, intelligent skulle jag säga och så vidare. Du nämnde det här med det mentala. Vad ska man landa där? Eller vad vill jag leda in där på? Alltså, hur kände du det? Fick du stöd? Alltså, det var ju rätt hård. Nu var inte jag kvar, men jag tänker jargongen och sådär. Alltså, hur känner du hur hela tiden gick sönder? Alltså, hur mår man egentligen? Jag, liksom, jag hade mitt på slutet. Någonstans skulle jag väl... Det är ju klart det var piss, men det var ju samtidigt... Man får ju en bra träning. Och så tror man, fan nu jävlar, nu händer det grejer. Men så gör det inte det ändå och så blir det 10 dåliga eller sådär. Men lurar du dig själv eller känner du att fan... Nej, egentligen pushar du dig själv för mycket där? Kanske. Jag vet inte, det är svårt att svara på. Någonstans, det har vi alla varit med. Vi har blivit någonstans elitfotbollsspelare på grund av att vi alla har pushat oss. Alltså omständigheterna gjorde att man pushade sig kanske vid fel tillfälle. Absolut. Men sen liksom stöttningsmässigt från Blåvitts del har jag aldrig känt att liksom, det har funnits alla tänkbara medel till hands för att kunna komma tillbaka och bli en bra fotbollsspelare. Så ja, det har de väldigt det, bra. Det har liksom, det har inte varit, jag kan inte skylla på dem, utan det är snarare att man eventuellt inte var mottaglig för det. Alltså, och liksom kunde se det i lite större perspektiv. Okay. Tyvärr. Nej, verkligen. Men du, vilka klubbar, så att jag inte glömmer det, för jag vill veta det. För jag har ju alltid bara läst det man har läst i media, det har vi inte heller pratat om. Vilka klubbar var det egentligen där och då som var hugg? 2008 var ju, Juventus hade ju en konkret förfrågan till Håkan. Vet jag. Håkan bad honom dra åt helvete eller? Nej, han frågade vad jag kände. Jag kände att
Jag har bott i Göteborg ett halvår, jag överlever knappt här. Jag är ner till Turin och dricker rödpang. Men det, Milan var en av klubbarna som konkret frågade. Sen vet jag Newcastle var, jag tror de var championship då, men hade ju liksom, var väl på uppgång. Milan snackades det om, men jag har ingen aning hur liksom, nära det var. Mm. Men som ofta, ingen rök utan eld. Liksom. Nej. Men så konkret var det väl de klubbarna, skulle jag säga. Sen var väl, ens egna inställning var ju att man skulle spela, eller någon lös förhoppning om att vara med i U21-EM. Och sen efter U21-EM se, är det läge att dra eller eventuellt avvakta ett år för att få mer speltid, mer kött på benen. Mm. Så att, ja. Där landar vi någonstans. Just det. Och ja, och så vinner du lite kuppor och sådär i Blåvitt i alla fall. Du säger att du har problem med ditt knä. Sen drar du utomlands till Esbjerg till att börja med. Lite snabbt där då. Tänker att vi kör både den och lockar den i ett svep. Ja, den kan vi ställa ju ganska fort, tänker jag. Men nej, jag kände väl någonstans 2013 var ett bra år, 2014. Det blev lite nystart, det blev ganska mycket nya spelare. Jag kände att jag gled längre och längre ut i periferin. Så att jag kände någonstans att jag måste komma härifrån nu. Jag måste göra någonting annat. Och då var Esbjerg, det kändes som en bra fit. Mindre klubb som hade spelat Europa League året innan. Men det visste jag liksom. Det är ju en engångsföreteelse. Man kanske kan återupprepa det inom kontraktstiden. Men ja, det gjorde vi ju inte givetvis, och var aldrig nära. Men trivdes väldigt bra. Hade ju, men då var ju också det började problemet med höften, drog igång lagom till dess, så att då var det också, missade någon halv säsong. Ja, för det är ju den som avslutar din karriär sen. Ja, precis. Men det började redan där alltså? Ja, för den opererade ju 2015 tror jag. Så då var jag borta kanske sex månader. Och då, alltså det som är det sjuka där, det är ju att man tänker, när du drar till Esbjerg, då tänker jag så här, fan, synd att det inte blev mer. Men då är du alltså 23 liksom. 23, ja. Ja. Och det är helt sjukt när man tänker efter. För jag vet att jag tänkte liksom så här, lite, ja, men lite samma som när Bärkroth lämnade för BP. Att man bara, blev det inget mer än så liksom. Och då är de 23 runt, alltså lite över 20. Men alltså, direkt, liksom. Man luras, ja, det blir ju skevt. Och det kan man väl säga även fast jag slutade när jag var 31 eller vad det nu var. Alltså, kollar man brintiden så är väl den ungefär lika lång som många andra karriärer, för man började när man var 17. Så att, verkligen. Jag menar, ja, det är ju så. Verkligen så. Sen är ju fotbollsvärlden extrem med just ålder och framgång i tidig ålder, så det är ju så verkligheten är bara. Ja, precis. Och sen blir det lite Belgien också, du gör den här resan. Ja. Man brukar göra Belgien, Danmark annars och sen hem till Sverige. Ja, precis. Jag kör den omvänd. Ja. Nej, men Belgien var... jag trivdes inte speciellt bra. Jag fick spela, jag spelade typ 40 matcher eller något totalt sett. Jag mötte ju dig, kom du ihåg det? Jajamän. Du var fin då. Jajamän. Ja, det var svinnära på era mål också. Ja, så möjlighet att komma till Tjeska. Ja, nej, det var bra miljö liksom. Tuff jädra fotboll liksom. Det var för efterlikna någonting, kanske mer championship kanske. Stora fysiska mittbackar, snabba yttrar, spelet böljande. Den som orkade hänga i efter minut 70 brukade vinna. Man inte mötte Anderlecht eller Klubb Brygge liksom. Så att det var också en fin start. Hade ju en isländsk tränare när jag kom som hade plockat in mig. Mötte vi ju, vi förlorade premiären borta. Sen har vi Klubb Brygge hemma. 0-4, han får gå. Ja, då var vi 3 år kvar på kontraktet och tränaren hade tagit in den. Vad fan ska man ta vägen nu? Men som sagt, nej, jag fick ändå spela en del, ganska mycket vänsterytter faktiskt, vänster- och högerytter det året. Så att, inget förlorat år på så sätt, men jag trivde som sagt inte svinbra där av någon anledning. Men du som ändå har varit i Belgien då, det har ju blivit ett jävla slukhål för spelare som går från allsvenskan, eller i alla fall
svenska spelare som går till Belgien är ju liksom, det har blivit omtalat att man Tobbe jämför precis dig med Prodell och sådana nu bara så du vet. Nej, men jag tänker mer såhär. Magnus Eriksson var ju där 5 månader ungefär. Och ja, och det jag menar inte att, precis, och jag menar inte nödvändigtvis, sen har du andra, alltså Zetterberg, Chippen och så vidare, men jag menar mer, vad är det som gör, tror du, att Belgien passar svenska spelare så dåligt, att de flesta ändå liksom åker ju dit som ändå ganska etablerade stjärnor i allsvenskan, men det blir liksom inget med det, för så jävla bra är ju inte den ligan att de inte ska lösa det rent fotbollsmässigt, tänker jag. Nej, alltså jag fick det beskrivet för mig, vi hade en holländsk sportchef i Esbjerg sista året, Terror Ted kallades han, för övrigt. Han kom in och blåste liv i verksamheten, kan man säga. Och han beskrev det som att i Holland är de protestanter, belgarna är katoliker. Mm. Så att, sen vet jag inte, jag kan liksom inte, jag har inte bott i, det är bara du som har gjort det, Pontus, men jag hade liksom folket jättetrevligt, men fotbollen var ju, alltså när jag kom 2017 blir det väl, ja 2017 till Lockeren, då hade de tagit in 10 spelare. Ett halvår längre fram, 12 spelare in. Mm. Nästa sommar, 8 spelare in. Då är det svårt att vara bra. Svårt att vara bra, men det är en hög omsättning. Mm. Och det är, jag har liksom svårt att sätta fingret på det. Nu, liksom, jag personligen trivdes inte. Sambon trivdes bra. Hon hade liksom inga problem att bo där. Men jag liksom hittade inte riktigt min plats. Men det var ju ändå, då fanns ju Ari Skulason var ju där. Så att liksom, man hade någon man kunde tugga svenska med. Mm. Och liksom, lite skandinavisk connection. Så att, liksom, socialt var det egentligen inga, allting fanns där för att trivas. Men jag tror bara generellt det är tuffare klimat. Alltså dels då att man får ett visst antal chanser sen när man har rökt. Men det är väl liksom inget unikt sett till var du har varit eller Tobbe har varit också för den delen. Eller lite hårdare klimat. Så att säga. Alltså så är det ju. Så att jag kan inte riktigt beskriva det. Sen skulle jag liksom, som när Nygren gick till Belgien så gav jag han rekommendationen och eventuellt titta på något annat. Men jag lägger mig inte i det. Han frågade vad jag tyckte. Du ser lite nöjd ut ändå att du hade rätt. Lite gnutta. Alltså, jag menar, det är väl extremt. Jag menar, han spelar 3 matcher tror jag i Genk. Vad gör han? 1 mål, 1 assist på 3 matcher. Och borta. Ja. Ah, det är så sjukt. Och en spelare de köper för ingen aning vad de betalar, men säg 40-50 miljoner och rear utan till Nordsjälland 2 år senare för 6. Alltså det, där så är, brukar det inte fungera heller. Ska man nej, men alltså det är extremt just hur det funkar ekonomiskt där. De chansar på ganska många spelare, så får de en, ja, men han, vad heter han, i Djurgården, mittbacken, som han var ju också i Genk. Tänker du på, nej du tänker från Hammarby eller? Nej, vad heter han, Kolli? Kolli, ja. Mm. Men då tar de Kolli för 50, säljer för 200 till Sampdoria. Så har man någonstans, de har ju täckt 50 miljoner. Alltså, så att, ja. Långt svar utan att ge svar. Lite så. Det var bra. Men, ja, och sen hem till Blåvitt igen då. För sista gången, höll jag på att säga, du har inte gått tillbaka än. Men utan nu kommer du tillbaka till Blåvitt och det blir sista vändan här nu. Mm. Och till slut och avsluta karriären. Men du får gärna ta lite. Du var ju här när Poja var här. Det är mycket folk som vill höra om hur du såg på det. Du var lagkapten ett bra tag och sådär. Så det kan jag egentligen tänka dig. Ja, men 20, då var jag var ju femte forward. Vi spelade med en forward i Belgien, så jag var femte forward. Så utsikten att det spel så där ut. Så det är inte roligt att komma in på morgonen då. Svårt med gnistan. Shiningen var inte exemplarisk. Så jag kände någonstans att jag måste göra något. Liksom. Och då hade jag inte trivts heller det året riktigt fullt ut. Så att då kändes det som att Blåvitt. Gustav Hessfeldt ringde mig av någon anledning. Han hade nog sett att jag inte var i truppen ens. Och ställt frågan. Liksom, kan jag tänka mig att komma hem? Sjukt att Hessfeldt har den rollen också. Tillförordnad sportchef. Alltså, nu är min och Gustavs relation över kanske mer en arbetsrelation, kan man väl säga. Liksom, han har ju varit någon typ av extra farsa i alla år, alla frågor. Så att vi hörde, det var liksom inte konstigt att han ringde en måndag liksom, utan normalt. Men då var ju Mats sportchef, och du, Tobbe, hade ju problem med knät, tror jag, den vevan.
Bland annat, ja. Elias hade ju gått bra, så att där fanns det ju ett bud också, så att liksom många omständigheter som gjorde att det fanns en möjlighet, tror jag. Och i och med att, jag vet inte hur du Tobbe hade för status för året efter, om det redan var klart att det var färdigspelat, eller om... Inte när du kom. Beslutet var nog taget kanske, men inte, Blåvitt visste inte vart det lutade åt. Nej. Men det är klart att det året var inget bra år för mig, och det såg man ju ganska tidigt. Alltså, mina knän började krångla i omgång 5, 6, 7 där någonstans. Så runt sommaren där så var det nog ganska klart att nej, det blir nog inte så jävla mycket mer. Sen om beslutet, det dröjde ju till september kanske, men jag tror att de fattar lite på vad det bär hem. Liksom. Nej, men så då, det kändes inspirerande. Man har ju kollat långt ifrån allt med Blåvitt där under våren, men just starten man hade gjort med Poja, helt annat spelsätt. När jag även pratade med Poja, så det kändes liksom som jävligt inspirerande. Nu var ju liksom det kritiskt för Blåvitt tabellmässigt återigen, ett år som såg lite kärvt ut, men och det kändes som det fanns en tro på mig och liksom på alla plan egentligen. Så att det kändes som ett bra läge, och 18 blev väl ingen, vi klarade oss ju kvar någonstans, som blev målet för egen del i alla fall, och liksom säkra hem det. Återigen lite strul med någon fot där på hösten som gjorde att jag missade matcher från och till. Men kändes liksom som att det finns förutsättningar för att man ska få en nytändning. Man har spelat 4-4-2 mer eller mindre alla klubbar man har varit i. Få ett annat tänk, ett annat ledarskap, en annan taktik att gå efter. Liksom, det fanns ganska många grejer i Poja som tränare som lockar mig. Jag är inte så liksom principfast i hur man ska spela fotboll, utan jag har inga problem att anpassa mig ut efter vad en ledare säger, tror jag. Liksom. Men tyckte du det var bra då? Alltså, den fotbollen, tyckte den var rolig att spela? Alltså, det är ju rätt viktigt. Det glömmer man ju sällan, att spelarna ska tycka att det ska ju spela just den. Ja, men jag upplevde, alltså det är egentligen en tvåstegs variant där. Dels inför 19 så kände man, jag hoppar lite framåt, men inför 19 kände man, ja men det här är, det ser lite skralt ut spelarmässigt, kan man bara konstatera hur det liksom spelarmässigt ser ut. Vilket gjorde att, okej, vad har vi som kan bli, vad kan vi tjäna på som är gratis? Ja, men det är att få en bra grupp. Och det fick vi, alltså bästa gruppen man har varit med och satt ihop, tänkte jag säga. Det krävde jag mig själv för mycket, men har varit en del av och byggt upp till någon typ av kultur, för att vi visste ju att det kommer bli åka av liksom. Har vi inte gruppen så har vi ingenting. Och där kände jag spelfilosofin var ju grymt. Alltså det roligaste fotbollen jag har spelat hela karriären. Man hade koll på precis alla givna situationer. Nu tog det ju några månader in, så att det var ju liksom som alltid, det tar lite tid att sätta någonting. Men vi hade för varje, alltså inkast, hörnor, uppspel från höger, uppspel från vänster, hur vi skulle pressa, allting var liksom solklart, och jag visste vad alla andra skulle göra och de visste vad jag skulle göra. Så att vi hade liksom, vi kunde coacha varandra stenhårt i vad vi faktiskt ville göra. Tror du på det här? Alltså jag menar, jag hävdar ju också att ni hade inte hållit kvar med den truppen utan det spelsättet. Jag är ganska, hade vi spelat 4-4-2 var jag ganska övertygad att vi inte hade många poäng på. Nej, exakt. Men jag menar på, när jag kom hem där, det var ju snabbt, och då märkte jag ju att det här var väldigt bra för många spelare. Men också att ibland att de blev fast i det. Alltså det var så här, de slog passningar i vissa lägen när det inte ens var folk där. Så är det. Det blir ju, till viss del blir man ju bunden i... Hämmade utvecklingen för spelarna, tänker jag. Jag tror många gynnas av det. Jag tror fler gynnas av det kontra hämmas av det. Däremot så, det är inte för alla. Alltså som, nu var du en väldigt mogen och färdig spelare. Som var liksom, ja, men jag tänker mer för de unga. Jag tänker på... Men för de unga spelarna, alltså jag, men lite som hur spelade Östersund med de spelarna de hade, det är egentligen lite åt samma koncept. Alltså de fick tydliga roller,
de skulle göra på ett arbete efter ett visst sätt. Och de gjorde det varje dag, 7 dagar i veckan, under väldigt många år. Så där det är intressant. Bara titta på liksom de spelare de har fått fram. Och där är väl lite, alltså ska man likna Blåvitt då? Det kanske är lite vad, alltså jag har inte stenkoll på Bode Glimt så. Men det känns som Bode Glimt-spelarna som kom fram första vändan hade tydliga roller, lyckades, stack ut, kom till en miljö där det inte fanns tydliga roller. Tillbaka. Och så fick man backa hem. Så att, jag menar, det finns två sätt att se på det. Men för egen del så var det den absolut bästa skolan. Jag tyckte det var roligt med fotboll igen. Man lärde sig saker varje dag, hur man skulle pressa, vinklar, tänka, alltså använda hjärnan på fotbollsplanen. Liksom. Mm. Vilket jag alltid... Det har varit din starka sida, tycker jag. Ja, men lite så. Försökt att... Ja, men verkligen. Alltså, du har ju byggt en hel karriär hjärnan. På det. Det har ju varit överlägsen. Det har ju varit hela din grej. Viss teknik och lite speed och sånt där. Men jag skulle säga huvudet har ju varit din styrka som fotbollsspelare. Men det är också intressant att du säger det. För att det året som du pratar om nu här 2019. Då bytte man ju ut assisterande tränaren. Och så tog man in Ferran. Mm. Som kompletterade Poja på ett kanske lite bättre sätt än vad de han hade haft med sig innan gjorde. Jag fick ju vara med som någon sorts tredje tränare och skulle sköta lite både lite med anfallare och avslut och lite sådana grejer liksom. Men du har ju sagt till mig att du bara spelade tv-spel. Ja, det var efter träningarna. Det var när man skulle göra det andra och ingen ville ha någon hjälp, så då fick jag sätta mig och göra andra grejer. Men det som var där, det var ju att jag var ju med inne på genomgångarna innan genomgångarna för spelarna. Och för mig var det också så här, det blir liksom så här liten eye-opener nästan, att helvete, vilket jobb de lägger ner innan de kommer och presenterar det för oss. För det var första gången jag var med på andra sidan. Mm. Alltså, jag tänker så här, när man kommer in och sätter sig på en genomgång och så har du lite klipp och så tittar man taktik. Och vi hade den här, vad heter det? Papperslappen med plan på där det var indelat i olika zoner, hade olika nummer. Och man skulle gå igenom den här zonen till den här zonen och det här går och det här går mot de här lagen. Och jag tänkte inte så mycket på det första året, men sen andra året, när man var på andra sidan, så tänkte man ju bara så här, fy fan, tänk om man har varit 24, 25, 26 och haft kroppen med sig och fått spela på det här sättet, liksom, kunna använda sina bästa egenskaper i det här spelsystemet. Så jag håller med dig, det känns som att det hade varit jävligt skoj. Mm. Ja, det var magiskt roligt, och det var ju, då spelade vi ju 2-3-1. Ja, det vet ju alla, jag behöver inte säga egentligen. Men alltså det var ju, oftast låg ju, då hade vi Benjamin till höger. Paka och Benjamin spelade mer ihop. Paka var 10, så Paka och Benjamin mer ihop och besatte högersidan. Jag och Georgie fokade mer på vänstersidan anfallsmässigt. Så att, alltså, och sen hade jag ju Paka och Länka med också givetvis. Men det var ju, alltså, man hittade... En struktur där man sökte samarbeten. Överbelasta ytor. Ja, och överbelasta ytor, ja, precis. Så att, och så kom ju Viktor runt på, alltså Georgie och han, alla i hela världen visste att han skulle gå in i planen. Men blev det trångt för han så fanns jag. Blev det trångt för han fanns Viktor på utsidan. Mm. Så att det fanns liksom alltid två alternativ att välja på. Så att det var, liksom det fanns givna lösningar hela tiden. Sen lyckades vi inte alltid, men jag menar, just utvecklingsmässigt... aldrig trivs så bra. Kroppen var kanon och grym grupp av spelare med liksom alla. Nu hade vi ju Lasse och Tåko kom in också precis i, det måste ju ha varit nästan när serien hade börjat, som liksom stöttade upp med sin erfarenhet och ja, liksom för gruppens skull. Så de var ju absolut jätteviktiga att få skapa resultat med de unga killarna liksom. Så att för att säga, Poja är den tränaren jag har lärt mig mest av. Är det den bästa du har haft? Alltså man pratar Jonas och Stefan, alltså den typen av skolning, och Teddy också givetvis, den typen av skolning man fick där liksom i elitverksamhet, och alltså den är ovärderlig på sitt sätt, men just taktiskt, absolut Poja är den bästa. Hade du varit sportchef så hade du valt Poja. Alla dagar i veckan. Ja, då fick vi reda på det, men kan jag stryka den från körschemat här. Du, ja, och sen så började ju höften krångla ordentligt, då var ju jag hemma också. Ja, det började. Det började väl redan innan det, va? Jag började ju vintern 20, sista träningen innan vi ska dra till på januari-turnén.
Så ja, märklig situation, men någonting hände liksom. Och sen var det liksom aldrig, det blev aldrig bra efter det liksom. Och sen kom ju pandemin. Så skulle man varit klok så skulle man opererat direkt. Ja. Nu gick man ju och tragglade med det fram till, jag var ju med uppstarten mot Varberg, spelade ju 60, ja, 65 minuter på 55% kanske. Ja. Och sen var det ju, blev det ju inte så mycket mer efter det egentligen. Nej, jag kommer ihåg, jag sa till Bjärs när jag kom hem där. Det var ju inte så att jag travade rent, men när jag såg dig springa så kollade jag på Bjärs och sa, vad fan, fan vad ont han har alltså. För jag kommer ihåg det, alltså ditt trav om man ska säga så, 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 så såg man att du blixtrar ju till. Du har ju ett, den gången jag egentligen såg att det var du igen, om man säger det var, kommer ihåg, borta mot Sandviken. När du avgör matchen, där gör vi en sån jävla slätstruken insats. Vi håller på att torska där, vi är totalt utspelade, men vi lyckas vända den matchen. Tack vare vem då? Ja, jag säger det. Tack vare, men nej, tack vare, varför var vi utspelare? Vad tänker du på, Sebbas vänsterbacksy? Har vi en insats en som kan kandidat mäta sig med Örebro borta? Det är en kandidat. Han ville ju inte heller spela, ska jag säga. Han, nej, han vill ju jag. Ja, men du försökte i alla fall. Till Sebbas försvar så försökte han inte ens. Nej, han klev och gick den bakom. Och när han stod kvar så spelade de framför. Han hade det. Nej, den matchen kommer jag ihåg. Oj, oj. Fan, så att kolla på den. Då har vi i alla fall en långboll. Jag tror att det är från Bjärs. Ja, Bjärs slår ju en långboll. Slår en fin långboll. Ja, och det är ju inte sånt som man gör mål på längre. Det var ju när du spelade Tobbe senast man kunde lägga in någon där bakom. Men då tar du ner bollen och den lägger sig som en säck potatis på foten. Bara den bara dämpas och så smäller du dit den. Mm. Och där var det så här, okej, okay, he's still got it, men han kan inte röra sig. För att om jag var orörlig så var du fan med orörligare alltså. Där är man ju så jävla dum. För alla andra gånger man har varit skadad innan, det har bara varit att ta i lite till. Mm. Alltså kämpa lite till, ja. Kör lite hårdare så det kommer släppa liksom. Ja. Men alltså innerst inne visste man ju att det här blir inte... Det blir inte mycket spelat liksom. Nej, och jag kommer ihåg varje träning, där är det ju ingen som vet, men innan varje träning så satt de ju och juckade dig inne i gymmet för att öppna upp de där jävla höfterna, Kalle. Alltså för att summera det, så vi gjorde, kan man göra... Man får inte skratta med det, nej, jag ser det framför mig. Nej, jag har inga problem med det, jag gjorde precis allt för att kunna spela. Ja. Så det är liksom ja, det gjorde du. Nej, det gjorde du. Jag kan säga efterhand att jag inte försökte komma tillbaka. Och det är ju något så här, okej, då jag fan gjorde allt. Och jag fick all hjälp och av... Och fysiorna gjorde fan också det. Så jävla vad de försökte och, alltså. Och Kai alltså. Men de liksom stod bakom där de band ett sånt gummiband runt sig själva. Och runt dina höfter. Alltså, det var magiskt tv att visa. Ja, men, det är synd att man inte har bilder på det. Alltså när de står liksom så. Nej, du står på alla fyra och de står och ska öppna upp de här stackars höfterna. Ja, det var så mycket. Mycket konstiga grejer. Men vad fan, jag var mottaglig. Ja, ja. Nej, jag vet. En match till smärtfri var ju någonstans ja. Liksom, mottot. Men ja, nej, tyvärr, det blev inte mer. Liksom. Nej, och det var ju, nej, det gjorde det inte. Och du hade ju en frustration där också när det inte funkade. Man såg ju på det liksom. Ja, nej, alltså. Jag var ju vansinnig. Men det var ju mer, man levde med ovissheten. Att ja. Jag kunde träna igår, men hur kommer det vara när jag vaknar upp nästa dag? Men det såg man ju på det också, att det var det du tänkte hela tiden. Eftersom jag menar, du är en sån tänkare. Ja. Så jag gick och garvade mest åt mina bekymmer. Men du gick och tänkte på det. Man såg ju det. Och jag... Jo, det är ju någonstans. Vad fan ska man göra efter också? Nej, alltså, det var liksom hela situationen var ju... Vad ska man göra när man inte är fotbollsspelare också? Det är det som är början till slutet lite. Det var ju samma för mig. Du vet, när du inte kan träna 2 dagar i rad. Då är det ju dags att börja fundera på vad man håller på med. Liksom. Alltså... Det kände jag ju med. Är du ute och spelade 90 minuters match och fick gå sidled i trapporna när du kom upp på morgonen dagen efter. Liksom. Du fick inte lägga vikten på knäna över. Sidled liksom. Och backa ner. Ja, nej, men du vet ju. Backtestet. Nej, men vet man. Jag säger ju det. Ja. Då vet man. Nej, det är inte kul. Skulle så de hängs upp. Ett gäng voltar igen på det så var man i fas igen. Den lever. Där kommer vi få, ja. Den kan vi få byta ut sen. Jag måste skriva upp på den listan nu redan. Ja, jag tror inte du behöver skriva upp det på det där registret där du donerar den i alla fall. Nej, det är nog ingen som vill ha den. Nej, man kanske ska, det andra kan de få ta med leven kan de nog låta vara. Ja. Av flera anledningar. Du, jag har bara så här lite små grejer också. Så jag tänker, vi går väl ändå ut på en rätt så här trevlig not. Så här, bästa minnena du har från Blåvitt. Eller från din karriär i stort. Liksom. Alltså cupguldet 08.
Alltså då, jag vet inte, man kände sig inte, på ett sätt inte delaktig, för jag var inte med på hela resan. Jag kom in kanske. Mot Kalmar va? Ja, precis. Men då, jag var inte med alla matcher. Alltså jag kunde ha spelat final, semifinal, kanske någon kvart eventuellt. Men liksom få vara med och vinna någonting. Och se sköt mycket... en straff? Nej, jag var utbytt. Jag blev utbytt i förlängningen så. Precis. Fast då slängde sig inte på en enda. Han gick till hörnorna. Vill han inte bli blöt av byxorna? Tror att det var för att han själv var för blöt så att han inte kunde kasta. Jaha, du tänker så. Fick han inte skrapa med. Nej, han var jävligt god faktiskt. Nej, men sen är det väl... alltså fan, vi har haft många bra grupper som man har fått vara med i. Dels när man kom upp. Liksom... Sebban och Jakob som man umgicks med på daglig basis som var liksom med min generation, alltså magiska tider man har fått vara med om, alla läger man har varit på liksom. Vilken jävla skadeskjuten generation det där är alltså. Ja, det har varit några månader rea på den generationen. Helvete. Otroliga spelare så att säga. Sen upplevelser rent allmänhet man har fått. Alltså Danmark är ju vad Danmark är när man har fått bott utomlands och Belgien och liksom upplevelser tillsammans med Frida och ungarna som har vi lyckats föda en unge i varje land vi har bott i. Så att det är liksom fått, men självklart vinna någonting. Och 2019 var ett väldigt speciellt år så det vill jag verkligen, det sticker ut på många sätt. Liksom sett ingångsvärdet och resultatet som blev och vad klubben behövde av oss spelare och vad vi faktiskt levererade i och bli en bra grupp som fick ut spelare i Europa så klubben kunde tjäna pengar vilket var kritiskt liksom. Så att 2019 är liksom som helhet magiskt år. Ja. Du hade ju även en hittepåroll precis som Tobbe när du slutade. Nu blev inte någon av er särskilt långrande. Vad var din roll i Blåvitt egentligen? Jag skulle vara deltidsscout var tanken. Olle jobbar ju 50% sultan då, för att nämna. Och så skulle kollar man halva matchen då? Eller? Ja, man går i halvlek. Tog varsin halvlek ju bra. Nej, så att det var ju det hade väl varit ett arbete som har varit eftersatt åren innan, så att då var ju Farnerud var ju sportchef, så att jag och Olle skulle scouta helt enkelt. Vem är det du har scoutat? I dagens trupp tänker jag. Ja. Nej, det är nog ingen. Hagen, är du ansvarig för det? Hagen är jag inte ansvarig för. Men Markovic var ju, han hade ju ett jättefint år 2021 blir det ju då i start. Så han var ju en av spelarna man tittade på bland annat. Inte för att det, jag var liksom inte, vi var inte nära att ta in. Sluta men, prata nu om du vill ha Vänsters gunst fortsatt. Sen, hjälpte det ju inte att vi... Tobbe dö! Första, vi hade ju... Giannis gick ju där. Så att första vi började kolla på var ungefär 120 målvakter, tror jag. Vad tittar man på då? Bra med fötterna eller bra rädda? Vad skulle du säga? Nej, men det var väl alltid samspel mellan tränare och Remner som var här då. Liksom, vad behöver vi ha? Liksom? Då får ju det en målvakt mycket... rädda bollen. Ja, absolut. Men det finns ju, spelet är ju mer komplext än när du spelar Pontus. Det får inte vara mer komplext än att målvakterna ska rädda bollen. Så här, vi spolar fram det här nu. Hittade du Werner Hahn så kompenserar du upp rätt mycket för Jema Markovic. Nej, jag får nog tillskansa Tern den. De har ju spelat ihop. Så att, sen var ju det en av dem man tittade på då. För han kunde ju fan med göra både och. Det kommer ändå igen. Han var duktig. Det blev en fullträff, får man säga. Men det lyckades nej, som ju fuck upp också, sen också. Det var en ganska kort period. Liksom, var ju ett halvår. Blev det, ju inte, det blev ju ett arbete som skulle ha startats upp tillsammans med Olle och Farnerud. Sen lämnade ju Farnerud efter 5-6 veckor kanske. Då blev ju det något annat efteråt än vad det var liksom, tänkt från början. Liksom. Sen, var det bittert eller kände du att det var fine med det, eller? Jag vet inte. Jag... Har du velat ha kvar inom fotbollen om man säger så då? Alltså det är ju världens bästa jobb att jobba med fotboll liksom. Så det är klart man hade velat göra det. Sen är det ju inte att vara fotbollsspelare och vara inom en klubb är ju något helt, det innebär något helt annat liksom. Sen situation med kids i 5, 8 och 11 års åldern kanske inte optimalt och vara scout när fotboll spelas fredag till måndag liksom. Hus är fridens skull. Punkt.
punkt. Ja, ja. Bästa du spelat med då? Bästa jag spelat med. Bästa jag spelat med. Det är jävla frågor. Men det är sånt folk får. Ja, kanske. Ja, men alltså, alla de alltså, som ni, alltså Tobbe, Pontus, Bjärs, Alexandersson, alltså det kändes som man kunde plocka. Stille var ju också som man kunde liksom plocka lite grejer av alla, men alltså den som jag uppskattar att spela mest med är du, Pontus. Ja, du har alltid sagt att du är väldigt intelligent. Jag sa inte att du var bäst. Det sa du precis. Nej, nu kan man gå vidare till nästa fråga. Nej, men det är, ja. Alltså det fan, U21 var ju rätt många bra gubbar också liksom. Får man ju säga. Hade du någon i Belgien som var så här som stack ut, som du kände fan den här killen är riktigt jävla bra? Tänker jag, det brukar alltid finnas någon i alla lag som man liksom hajar till på. Vi var nej, det var inget vidare. Bärslag. Det var därför de bytte ut alla 18 och köpte 12 nya till varje fönster. Ja, det får man väl säga. Nej, Danmark då? Då spelade jag med Ankersen-brorsan som var här bland annat. Vad hade vi med? Jonas Knudsen var där när jag kom. Alla heter ju Knudsen. Ja, med Malmö Knudsen. Ja, han är långa inkast ja, arg. Och arg, ja. Så in i helvete arg. Nej, ingen, nej, det var nog ja, det stopp där, tror jag. Ja, men det räckte bra. Du hade ett otroligt begåvat svar faktiskt, för ändå ge dig. Lyssnar du på HKG? Nej. Jo, det är ändå ärligt. Jo, nej, jag lyssnar alla avsnitt. Ja, det är skönt. Jag nästan säga att jag, ja, det är skönt att du har fått... Sitter ju i bilen en del, så att ni är utfyllnad. Ja, jag förstår det. Ja, men det är faktiskt rätt skönt att vara någon annans utfyllnad. Nej, men det är det uppskattar. Det känns som ni fyller en funktion sett till... att åka bil. Ja, dels det, men, nej, men jag tror en lucka var den kunskapen ni besitter och liksom vinkeln ni kan ge spelarperspektivet till fans. Det är ju inget som har funnits tidigare, så att jag uppskattar att lyssna på det. Sen vet jag inte. Men det var snällt, Robin. Du är väldigt snäll. Gör det. Nej, vi får se. Artig pojk som vanligt. Jag kan lova att de kommer vara väldigt glada över att de fick lyssna på dig. Det vågar jag faktiskt säga. Det är ju inte bängarna och sitt med klackarna i taket. Det känns så jävla. Man sitter och... Men du är ju, vadå? Du är ju helt dig själv, tycker jag. Alltså jag menar, du är ju en eftertänksam person. Du tänker mycket. Du är lite Ior när man pratar med dig. Fast du har ju inte dräpt så många här nu som du kanske han brukar göra. Han börjar ju bra, men... Han börjar med att dräpa, men sen så kom det ingen mer. Nej. Nej, du är snäll. Man vinner sällan på att dräpa folk. Jag är inte så... Nej. Liksom, jag lever inte på det som du gör, så att säga. Du petat in en till. Jag tänker att vi kan fan, du kan få börja och avsluta. Ibland får jag vända andra kinder till och jag kanske också lär mig någonting. Ibland ändå. Ja. Det känns inte bra. Det känns inte bra. Jag är härifrån och känner att fan, jag måste sluta dräpa folk. Jag kommer skicka ett sms till honom med ett sånt personligt påhopp. Ja. Nej, tusen tack för att du var med, Robin. Det var jävligt roligt där faktiskt. Ja, det var tack. Kul. För sällan vi ses. Ja, det är det. Det är väl så när man bor i Trollhättan. Ja, hon bor i Trollhättan. Ja, bo lite. Du är ju där uppe deltid. Det är ju Quality Cup i Vänersborg och du har varit på Nysätra och spelat match. Ja, där det är ju Nysätra. Ja, det har jag ju. Jag hade ju tänkt att man skulle bli inbjuden till att spela, vad heter det? Bowling eller något? Eller bara hitta bowling. Någon sorts. Spela bowling. Ja, men. Du har väl Håkan eller har inte han kvar sig ställer uppe? Alltså Buddys finns ju kvar. Ja. Oklart Håkans inblandning. Nej, men jag gissar att han är kvar. Ja. Spela bowling. Ja, men det var ju med Håkan-kopplingen givetvis. Fan, vad tråkigt att gå och spela bowling. Nej, går du och spela bowling i Trollhättan så kan jag hälsa på Robin och ta en bira, man. Tack för att du var med, Robin. Stort tack. Ja, det är gött. Hunden, katten, glassen gör sig i samarbete med Bergesson, Idunliv, Tången, ARR, Vasoptik, Förenade Bil, Kia, Hotell, Draken, New Buddy Family och nu också Trine. Podcasten produceras av Empag Media, musiken har vi fått av Kristoffer Berg, grafiken fixas av Joakim Olsson och vår hemsida samt rörliga material görs av Digify. Följ oss på Instagram, X och TikTok under @HKG podcast och prenumerera gärna på podden och våra nyhetsbrev för att aldrig missa senaste nytt. Ha det gött, hej!